En del som har läst det här säger att det är 1200-tals pornografi. Kärleken strömmar genom sinnena och stormar med alla dygder mot själen. Så länge kärleken växer i själen så stiger denna stora längtan mot Gud. Och strömmande öppnar hon sig för undret som kommer mot henne. Kärleken smälter genom själen in i sinnena. Så vinner också kroppen sin del så att kärleken formas i alla ting. Det här var en text som Mechtild von Magdeburg skrev på 1200-talet, för 800 år sedan. Och Mechtild var begin och hade en helt annan relation till det gudomliga än det vi kanske är vana vid idag. Hon tillhörde en mystik tradition kan man säga. Men beginerna hade liksom en väldigt speciell position i samhället då. För de var inte nunnor. De gick inte i kloster och liksom isolerade sig från yttervärlden. Utan det de gjorde var att de stannade kvar mitt i stan och var aktiva. De jobbade som sjuksköterskor, tog hand om döda, hade väverier. Bland de första liksom väverifabrikerna kom ifrån de här beginerna. Och samtidigt då så levde de tillsammans i kvinnliga kollektiv. Det var nästan bara kvinnor. Det fanns några manliga brigader, men de var väldigt få. Så de levde i kvinnliga kollektiv och var aktiva i staden, men levde i kyskhet och var del av en intellektuell miljö. Och just Mechtild då, hon var antagligen ledare för ett sånt här beginhus på 1200-talet. Mot slutet av sitt liv så lämnade Mechtild den här beginhuset i Magdeburg och flyttade till ett kloster i Hälfta, klostret Hälfta helt enkelt, som var ett cistercienserkloster med nunnor som var väldigt bildade och läste latin och var väldigt intellektuella på många sätt och skrev väldigt vackra texter, men mycket mera änglalika än Mechtilds mycket mer kroppsliga och mustiga text. Jag är alltså filosof och Mechtild har inte lästs av någon filosof innan, vad jag har hittat och sett någonstans i alla fall. Hon har diskuterats av litteraturvetare just eftersom hon var den första som skrev på tyska. Så där är hon ganska stor. Idéhistoriskt, historiskt så dyker hon upp här och där. Men i den filosofiska traditionen så finns överhuvudtaget de kvinnliga mystikerna inte representerade. Mechtild von Magdeburgs texter handlar om hennes egna erfarenheter, skulle man nog kunna säga, i väldigt hög utsträckning. Det handlar om en personlig relation till Gud. Det gudomliga beskrivs inte som ett teoretiskt system, utan det är fullt av dialoger där hon samtalar med Gud och med själen och med kärleken och med sinnena och med änglar och med alla möjliga olika varelser. Och många blir liksom förvånade över det när man ser Mechtilds texter, att hon har ett väldigt positivt kroppsbegrepp. Kroppen spelar en väldigt stor roll i den här relationen till det gudomliga. Kroppen är någonting som är en tillgång. Den kan också vara ett fängelse så länge man bara intresserar sig för det som kroppen är direkt begär. Alltså om man frosseri, om man bara intresserar sig för god mat och inte har några andra horisonter, då kan kroppen vara liksom ett fängelse. Men kroppen är också en intim relation till det gudomliga omedelbart. Och där har hon texter där hon beskriver hur just värmen i kroppen, för kroppens förmåga att röra sig, livet i kroppen helt enkelt, är hennes erfarenhet av att erfara det gudomliga. Och det är en ganska filosofisk idé att det gudomliga inte är en varelse eller en figur, framförallt inte en fördömande gud någonstans långt borta, utan det gudomliga är just känslan av liv. Och hon har också jättevackra texter när hon beskriver hur sinnligheten samspelar mellan henne och Gud, där Gud är förmågan att se och det är att människan hela tiden utgår från att saker och ting är synliga även om jag inte ser dem just nu. Där någonstans lägger hon gudsbegreppet, medan hon beskriver sig själv som seende och synlig. Människan är synlig och hon kan se, känna och kännas. Och den här liksom, spelet mellan dem i sinnlighetens element, det är just i det sinnliga som det gudomliga återigen är närvarande. Och det är där som relationen till Gud hela tiden etableras hos Mechtild och för Mechtild. Och det gör ju också att den eskalerar i en rent erotisk relation.
Mechtild kan leva ut den erotiska karaktären på den här relationen. Och eftersom Gud finns i det sinnliga och i det kroppsliga, så är det klart att den mest extrema nästan kroppsliga erfarenheten, eller en av de mest extrema kroppsliga erfarenheten, är ju liksom sexuallivet. Det är där kroppen verkligen aktiveras och det händer någonting med kroppen i samlaget, inte minst, eller i den sexuella erfarenheten. Det behöver inte bara vara ett samlag. Och det där beskriver hon på många sätt. Hon beskriver i en väldigt berättande text hur hon och den här ynglingen då, som hon formulerar Gud som, de möts, de dansar. Han bjuder henne på middag och till slut så ligger han där i sängen och är liksom beredd. Och då kommer liksom det mest intima mötet. Hon bidrar så mycket med en kroppslig, sinnlig, erotisk relation till de filosofiska frågorna.